alla serier är uppbyggda egentligen på samma sätt. Sen blir de bra eller dåliga beroende på vad man fyller det med. Vad man liksom, vilka personer man berättar om och vad det är man berättar. Men själva sättet att berätta det här är likadant. Alltså. Det sa Peter Emanuel Falk som är en av författarna till tv-serien Varuhuset. Det är han som stoppar in handling i det här rummet som ligger i en tv-studio i Stockholm. Tyvärr, den blå. Liten gullig du. Tyvärr, stackare. Jag håller dig. Ja, det är det. Den där ska vi nämligen ha till Rickards morsa sen i lägenhet. Tänk mig så här, nu är jag jätteledsen. Känner det känns? Ska jag gråta då? Alltså? Ska vi se nu? Nej, jag kan inte. Du kan jättebra. Fråga Katja om hon kan. Kan du då? Nu ska vi se på Martin, är det din? Ja, nu ska vi se på den. Har vi... Ja, det där är... Har du teamet på plats då, tack. Teamet på plats i studion. Daniel, Martin, Sara och Daniel, tack. På plats i studion. Jag ska flytta på Daniel där. Jag tänkte ge till Edith som har någonting att lyssna på resan. Tack så mycket. Tack så mycket. Repetition, varsågod börja. Varsågod. Varsågod. Välkommen också. Ja, tack så mycket. God dag, vad kan jag stå till tjänst? Jo, har du fixat den där kassettboken? Ja. Här. Jag tänkte ge den till Edith så att hon har någonting att lyssna på resan. Jag förstår. Bryt ett ögon. Bryt där. Ja, tack. Vi får bryta. Varsågod och börja. Tack så mycket. Hej. Goddag, goddag. Kan jag stå till tjänst med någonting? Ja, har du fixat den där kassettboken? Ja, visst. Här. Ja. Jag tänkte ge den till Edith så att hon har någonting att lyssna på resan. Jag förstår. Tack så mycket. Ja, ja. Vi skulle behöva säga till någon. Ja, visst måste jag lite. Du, det är jättefint. För mig är Daniel jätteviktig. Och jag tycker det är skojigt att berätta om honom. Ja, hur är det med Sara då? Är det för att det ska bli lite snyft i serien som hon är med, eller? Nej, det är väl för att det ska vara alla åldrar helst. Och... Ja, så att barn eller ungdomar då har någon att identifiera sig med. Och Sara tycker jag är en väldigt fin person. Hon är en väldigt duktig tjej. Den som spelar Sara tycker jag är en fantastiskt duktig tjej. Hon har en sån naturbegåvning för det. Hon är oförstörd, tycker jag. Och det gillar jag. Kommer de vara det nu efter 5 år när varuhuset läggs ner? Det vet man inte. Gillar du Sara? Ja. Ja. Hur är hon? Hon är så här sur och fast. Ja, hon är ganska snäll. Nej, hon är jämt sur. Det är, är det svårt att spela sur inför alla människor här runt omkring som jobbar med den här produktionen? Nej, det tycker jag inte. Är inte jämt sur? Nej. Hur går det för dig då, Henry? Innan du blev Daniel med hela svenska folket, då var du ganska oetablerad skådis. Kommer du alltid få vara Daniel nu? Nej, det hoppas jag inte. Det hoppas jag inte. Mm. Eller jag är ju inte Daniel, så det är inga... Men jag hoppas jag slipper vara det för svenska folket också. Ja. Tänk om nu varuhuset pågår i flera år, precis som såna här serier gör i Amerika. Mm. Ska du fortsätta vara Daniel då? Nej, det ska jag inte vara. Jag tycker det är roligt att hålla på med det här nu. Vi gör 24 avsnitt och det har varit väldigt roligt att hålla på. Men jag är så pass ung så man vill gärna göra någonting annat än att vara Daniel hela sitt liv. Även om jag tycker mycket om rollen. Känner du igen dig, Daniel? Det är klart jag känner igen mig. Mycket i sådana situationer och relationer man har till människor.
Och det hoppas jag alla gör. Det är ju meningen. Det finns två typer av serier. Det finns en serie som är som Dallas, där personerna är likadana hela tiden. De ändras ju aldrig. Utan J.R. är J.R. hela tiden. Och Suellen är Suellen och så. Och det händer egentligen. De utvecklas inte, utan de är samma. Man behåller dem hela tiden. Är det något bra med det då? Eftersom... Nej, jag tycker att det är lite tråkigt. Men det är för att de ska kunna hålla på hur länge som helst antagligen. Att man ska kunna vara borta 10 avsnitt och ändå känna igen figurerna. Men sen har man andra serier som våran serie, och som till exempel Spanarna på Hill Street, som jag tycker är en jättebra serie. Där då de olika figurerna, att det händer saker som gör att de utvecklas och förändras hela tiden. Det tycker jag är roligare att jobba med. Det har vi försökt göra här också. Att det är, alla liksom börjar igen. De är på ett sätt i början, och sen händer det saker med dem under seriens gång som förändrar dem. De kanske blir klokare, eller de kanske blir lyckligare, eller de kanske blir olyckligare. I Bullen kommer vi ha en filmruta. Och där...